Ja, men god morgon mina damer och herrar och hjärtligt välkomna till Offcam Podcast. Det är episod 30 och det här är ett sånt efterlängtat avsnitt tror jag för väldigt många och för mig, för dig kanske också Joppe. Hej, ja, men jag tror ännu mer för dig än för mig liksom. Men jag är ändå väldigt så här, jag är nyfiken. Ja. Det ska bli kul. Ja, men då händer det. Det är liksom en kort recap så är det då att jag känner en kille som ringde en spådam för, det är nog 1,5-2 år sedan tror jag. Ja. Och han ringde då, det är då ett så kallat medium, om man vill kalla det så. Ja. En person som sägs då ska kunna spå din framtid och kan se, kan, ja, men känna av och berätta lite om ditt förflutna också, säger de. Mm. Även grejer som du bara själv vet om. Och många tror ju, eller majoriteten tror ju att sånt här är bluff, scam och fake. Ja. Medan det finns en del som tror på det här. Jag vet inte vad jag tror om det här. Jag tror ju mer inte på det än vad jag tror på det. Men någonstans ändå så, någon liten procent i mig säger ändå att tänk om det faktiskt finns folk som kan spå ens framtid och grejer. Jag har ingen aning. Ja. Jag tycker hela grejen är bara jätteintressant. Och vi har börjat prata om det här i podden för många månader sedan. Och sen har ju folk varit på oss hur mycket som helst om att ja, men alltså, Joppe måste ringa spådamen. Ja. Och varför det blir Joppe och inte jag, det är för att Joppe är ju skeptiken i det hela. Ja, nej, men jag är väl den källkritiska analyserande av oss två. Ja. Sådär, så att ja. Och att du har varit lite så här, du vågar ju typ inte riktigt. Nej, alltså, du vet, min polare sa ju då att du måste ringa henne. Det är helt sjukt. För så här, han ringde henne och blev helt paff vad hon sa för grejer. Saker som bara han vet om visste hon tydligen om. Och hon spådde hans framtid och sen gick det 1-2 månader. Ja, hon hade rätt. Så han gav numret till sin polare som också är så här anti sånt där och tror inte på någonting. Han ringde henne också och bara, du vet, hade också bara droppat luren i golvet och bölat för att han fick en chock liksom. Ja. Det var så sjukt liksom. Och när jag hör allt det där, jag bara, alltså, de kan ju bullshitta. Eller jag har ingen aning varför de skulle det, men det är så här, men vadå, fan, jag vill vara med där, jag vill höra det här. Men jag vill inte ringa. Nej. Och då är det perfekt att jobba. Det är exakt det som händer. Så då, nej, men så jag har varit på han om att jag vill ha det där numret och jag har fått numret. Och du ringde ju henne för bara några dagar sedan och fick boka en tid i princip. Ja, exakt, så att alla hänger med. Jag skickade ett sms, sa så här, fått ditt nummer här, bla bla. Vi är intresserade, vi skulle vilja spela in, är det okej? Okay? Jag vet inte riktigt vad du gör, skulle du kunna berätta? Så hon ringde upp mig, vi hade ett samtal på ungefär 30 minuter där hon förklarade vad hon gjorde. Och hur det går till. Så att det var liksom inget spåsnack då. Nej. Och jag frågade henne också om vi kunde få ställa lite frågor till henne sen efter det här. Så har vi tid med det så kommer det också, tänker jag, inkluderas. Där vi, ja, men, så här, hur det är att göra det hon gör. Ja, men alltså det, så här, oavsett vad man tycker och tänker om det här, så det är ju en väldigt intressant grej. Ja, men det, ja, alltså, det är inte ja, ett normalt, nej, det är spännande. Normalt yrke, om man säger så. Nej. Om det nu är hennes heltidsgrej, jag tror typ inte det är det. Jag vet inte. Alltså, på henne är det ju lite som att, så som jag fattar det som, så har hon har fått en gåva att hon kan läsa av folks tankar. Och det som är så sjukt är att det är telefonsamtal vi snackar om här. Ja. Det är inte att hon sitter här och du vet, kan se på ditt kroppsspråk eller på dina ögon eller ja, men du vet, hur du rör dig eller någonting, eller hur du kollar. Alltså så här, det är en röst. Så vi får se helt enkelt. Ja, verkligen. Hon ska ringa då om 8 minuter. Ja, eller vi ringer henne. Eller jag vet inte riktigt hur det ska gå till. Oh, shit. Det är så spännande. Så, hörni, ni får jättegärna likea den här videon om ni kollar på podden på YouTube. Ja. Och om ni lyssnar på den på Spotify får ni jättegärna ge oss en tumme upp och så vidare. Vi säger aldrig sånt här, men jag tänker väl att gör det om ni vill. Jättegärna, vi blir jätteglada. Ja. Och tack för att ni har valt att lyssna på oss. Ja, alltså 30 episoder upp ändå. 30 veckor. 30 episoder, vi kör. Ja. Det känns nice att bli lite etablerade sådär. Etablerade poddare. Ja, exakt. Ja, det är vi. Ja. Det är kul. Ja, jävligt kul. Så det här avsnittet kommer då bli lite utöver det vanliga. För att det ni kommer få höra, ni kommer inte få höra mig på under väldigt lång tid under det här samtalet. Jag kommer sitta helt knäpptyst. Det är bara du som kommer prata med henne. Ja. Jag kommer inte hoppa in och ställa några frågor. För det är du och hon som pratar. Jag har ingenting med det att göra. Egentligen, jag lyssnar bara. Det är på högtalare. Och samtalet ska vara i 45 minuter, cirkus. Ungefär. Och
vi kanske klipper ner det till 30 minuter eller så tar vi hela samtalet om det är jätteintressant och du vet det händer grejer hela tiden. Det får vi se helt enkelt. Och sen tänker vi väl att vi kommer lägga en liten utvärdering efter samtalet ja. Om vad som kanske stämde, vad som inte stämde. Alltså en utvärdering av hela samtalet. Vad vi känner, vad vi tycker. Jag är jätterädd för att Joppe ska, säga att hon säger någonting som faktiskt är sjukt och stämmer och du blir helt paff. Men att du kanske hittar skjuter på. Bort det. Du skjuter bort det och säger bara, nej men hon hade inte rätt med någonting. Nej, men jag kommer vara... säger hon något sjukt, då får du vara ärlig med att säga, jag är fortfarande skeptisk, eller jag var skeptisk från början, men det här är faktiskt väldigt sjukt att hon kunde det. Ja men absolut, det lovar jag. Jag kommer liksom inte hålla någonting inom mig. Jag menar, nej. Sen också så här, du känner ju mig in och utan till. Och det finns ju ingenting, eller det finns väldigt, jag skulle typ säga att det finns inte så mycket som du inte vet om. Nej. Sådär, alltså det är inte så att jag har några hemligheter. Nej. Och bär på något mörker. För det är det, alltså hon ville ju då att du skulle förbereda lite frågor, men det är så svårt med de här frågorna, för det är så här, du, så här, man kan ju ställa frågan bara, men hur många barn kommer jag ha i framtiden? Ja. Men det är så här, då får vi inte svar på den frågan idag. Nej, och sen en annan liten så här svår grej blir ju att jag tror ju att de flesta som ringer liksom medium och olika slag, de gör ju det typ kanske istället för att snacka med psykolog. Jag tror att det är ju... Ja, det är motsatsen typ. Eller inte motsatsen. Nej, men det är alltså viss typ av hjälp för ens psykiska hälsa funkar ju på olika personer. Och jag tror att det här är någonting som funkar för vissa. Problemet är bara att jag har ju inga så här problem som behöver lösas. Jag är ju inte speciellt förvirrad eller så där. Jag är ju ganska, jag känner mig ganska trygg och så där. Vilket gör det kanske lite svårare att komma på så här bra frågor och så. Men vi har försökt i alla fall klura ut lite frågor och så. Ja, men vi har ju lite grejer. Och så här, vi vill inte ställa henne liksom mot väggen. Vi är inte här för att exposa henne. Nej, exakt. Jag har lyssnat på det samtalet som du hade med henne för några dagar sedan på 30 minuter. Jag tycker hon låter som en jättetrevlig dam. Verkligen. Och man ska inte döma personer. Även liksom hur sjukt den låter att de håller på spårens framtid och folk sitter och garva åt det, men alltså ändå vi låter henne göra hennes grej. Vi håller inte på ställer så här, du ska inte ställa frågor som du själv vet svar på för att kolla ifall hon har rätt. Eller, nej. Nej, exakt. För det har hon varit tydlig med, det vill hon inte. Ja. Och det är inga ja nej frågor. Hon sa, men då sa hon att då kan man lika gärna singla slant. Ja. Så att lite mera deep kanske. Ja, lite mer. Men vi får se, jag vet inte hur det kommer bli. Du vet inte hur det kommer bli. Nej. Alltså jag tror ju hon kommer droppa grejer som du inte ens ställer frågor på. Det tror jag också, för att det av det samtalet som jag hade med henne, så min uppfattning är att hon är väldigt bra på att föra och driva ett samtal. Hon pratar på helt enkelt. Ja men verkligen. Så att du skulle ringa boka en tid, ni pratar i 30 minuter. Exakt. Alltså jag menar det är... Nej, exakt. Och då var det, då ställde inte jag överdrivet mycket frågor så. Nej. Utan hon höll ganska mycket låda. Men det är jättespännande och det är jäkligt snällt av henne också att hon låter och spela in och visa upp allting. Ja, hon är medveten om att vi spelar in det här och att det är podd. Hon vill ju att man faktiskt spelar in samtalet för sig själv. Men så det är det helt fine. Men sen har vi sagt att vi håller på med podd och vi tänkte spela in samtalet för folk vill höra det. Ja. Så hon är medveten, så det är helt fine. Exakt. Ulrika. Hej Ulrika, det är John här. Hej John. Hej, vi hade en tid bokad 12 idag. Ja. Är du redo? Jag är redo. Aha. Är du redo? Jo men jag tror det. Jag vet inte riktigt hur de här samtalen brukar börja. Nej, jag brukar alltid börja så här att jag berättar lite kort. Nu har jag redan gjort det för dig. Ja. Om hur det går till och så. Hur jag får min vägledning och sådär. Ja. Och sen, jag brukar alltid börja med att du får berätta lite kort om dig själv. Och då brukar jag säga så här, du behöver inte dra ditt livshistoria, men liksom hur gammal är du? Vad jobbar du med? Relationsstatus till exempel. Så. Och sen brukar jag också säga så här,
vad är det nu? Är det bara ren och skär nyfikenhet? Jag antar att du har hunnit tänka lite grann på vad är det egentligen du undrar över i ditt liv? Vart du är på väg eller vad du vill att vi ska fokusera vårt samtal på idag? Ja, alltså jag undrar egentligen inte så... Alltså jag är ju nyfiken. Jag vill ju gärna att du ska berätta det du vet. Sådär, ja. Ja, för det var det jag försökte förklara för dig när vi pratade sist. Att ja, så jag har förberett frågor som jag faktiskt undrar. Mm. Ja, men det är jättebra. För att vi behöver liksom ha något typ av utgångsläge. Och sen brukar det komma väldigt, väldigt naturligt. Men just det här att om det är så att så här, ja, men jag undrar inte över någonting, då har man ingenting hos mig att göra. Nej, nej exakt. Ja, men jag uttryckte mig väl dåligt sådär. Men... om jag ska uttrycka mig så här, jag har liksom inga så här psykiska problem. Jag är liksom inte vilsen på det sättet. Jag är ganska trygg Nej. Och säker människa i mig själv. Mm. Och om jag ska lite berätta om mig själv så men jag är 22, fyller 23. Precis, Född 00. Precis sagt upp mig från mitt jobb. Vad jobbade du med? Jag är fotograf och filmar. Jaha, varför har du sagt upp dig då? Vad sa du? Varför har du sagt upp dig? Ja, men det är väl... Det kanske du känner igen själv, jag vet inte. Men när man går till ett jobb och känner att... men nu är inte motivationen på topp. Och jag är ju en kille som går väldigt mycket på magkänsla. Jag gör det som känns rätt helt enkelt. Jag övertänker inte så mycket. Och sen har jag också inställningen om att... lite så här, oavsett vilka beslut man tar så blir det alltid bra. Det slutar alltid bra. Och om någonting känns rätt så känns det rätt. Så att, det var inte konstigare än så. Och jag har jobbat där i 3+ år. Mm. Så att, det var inga konstigheter egentligen. Ja, men så du har sagt upp dig ifrån jobbet. Och, ja. För övrigt då i livet? Har du någon relation? Nej, jag gjorde slut med mitt ex för 2 år sedan och har varit singel sedan dess och har väl inget såhär, man har ju olika prioriteringar i livet alltid och sen vi gjorde slut så har, kärlek eller tjejer inte varit något speciellt stort fokus. Det har inte tagit så mycket tankekraft i mitt liv om man säger så. Skönt, jätteskönt. Det är väldigt friskt och sunt för relationer placeras i vårat liv när de ska vara där och söker vi efter dem så hamnar vi bara fel hela tiden. Så att det är bra att du känner så. Ja, men det känns skönt att få lite uppbackning där. Ja, det kan jag förstå. Ja, men som person, jag skulle beskriva mig själv, jag är glad, jag är nästan aldrig arg. Jag är nyfiken, ganska så här analytisk och eftertänksam. Jag tänker ofta innan jag pratar. Jag är väl inte jätte så där känslomässigt laddad skulle jag säga. Jag tar mycket beslut jag tar i mitt liv är... ja, men jag sa förut att jag går mycket på magkänsla, men jag skulle säga att jag påverkas inte så mycket av mina känslor i besluten jag tar, utan jag är ganska, men det blir bra. Så att egentligen, för att du beskriver, när du säger magkänsla, för magkänsla är ju faktiskt ett ord vi ofta använder, utan att egentligen veta vad magkänsla är i förhållande till... intuition till exempel. Mm. För magkänslan, den är väldigt känslostyrd, medan intuitionen inte är det. Och det är det som jag pratade med dig om, Guds röst. Just det. När Gud skapar en som har planen fram, liksom, den är klar. Allt är klar. Vi kan inte överraska Gud om vi säger så. Han är ju allvetande. Och han har ju också lagt fram planen för oss. Men när hans röst talar, då vet vi. Det är mer som ett vetande än en känsla. Men jag nämnde ju det liksom, jag har ju den här övertygelsen om att eftersom att jag ändå känner mig själv och känner att så här, men jag är en vettig människa, man har det som så här, som grund, så utgår jag ju alltid från att det kommer alltid bli bra oavsett vilka beslut jag tar.
Skulle du säga att det är farligt att tänka så? Nej, det skulle jag faktiskt inte göra. Därför att det du mer eller mindre säger, det är att du har tillit i att om du skulle hamna så att säga fel, så kommer det också att räta ut sig. Alltså någonstans så har du, det här är det som jag också beskriver liksom som det här med Guds plan, att vi kan aldrig hamna fel. Du har en vetskap om det redan, att du kan inte hamna fel, det kan inte bli fel. Vi kan hamna i situationer som är icke önskvärda, att jag gjorde det där som gjorde att jag hamnade här. Men det betyder inte att det är fel. Nej. Utan okej, då finns det någonting jätteviktigt för mig här att hämta, och jag kanske lär mig att nästa gång så kanske jag inte är lika snabb att agera, jag kanske kontrollerar ett par grejer innan jag fattar ett liknande beslut i framtiden, jag kanske gör det lite annorlunda, men utan den erfarenheten så hade jag inte fått den liksom kunskapen inför framtida beslut. Så att allting det är verkligen, det leder oss alltid till någonting. Allting som vi går igenom leder oss alltid till någonting som är bättre, större än, eller att det här med växande och såna här saker. Men liksom, bara när du pratar, jag hör på dig, den här rösten är väldigt stark i dig. Jag är inte ett dugg förvånad att du och jag ska ha det här samtalet idag. Ja, det är så. Ja, absolut. Jag brukar säga så här, till mig kommer man inte av en slump, för det första. Det existerar inga slumpar. Men för det andra så kommer man till mig när det är någonting stort som är på väg att hända. Alltså en stor förändring är på väg i livet. Ja. Skulle du säga att det är min uppsägning? Det kan absolut vara det. Det kan också handla om att vakna upp till en högre förståelse. Alltså att du ska få med dig någonting här som förändrar din syn på livet. Som kommer att hjälpa dig på ett annat sätt än om man säger det du har idag. För att ofta är det ju det som är livsomvälvande. Det är ju när man får en högre förståelse över någonting. Men som vi pratade om sist, det är ingenting som egentligen är någonting konstigt. När man inte är rädd av sig, och när man fokuserar på att jag vill veta vad som är sant, jag vill veta vad, för att som sagt sanningen upphör ju inte att vara sann bara för att jag inte tror på den. Och det här med Gud är ju ett sånt exempel, att människor är så inte benägna att vilja erkänna att det skulle finnas en skapare. Varför vet jag inte? Jag vet inte vad det är vi är rädda för. Nej. Om det finns en skapare, vi kan se jorden, vi kan se miraklerna på jorden, om man bara ser hur en varelse blir till, en människa blir till. Men i alla fall, vi ska gå in på vägledningen, tycker jag. Ja. Och så tänker jag att vi börjar med, om du bara nämner dina frågor för mig. Ja, men så ska vi se. Först så har jag väl lite sådär frågor både om relationer, barn och så vidare. Sen även är ju jag väldigt mycket vänner som är viktiga för mig, och där man liksom undrar om man hur många av dem som man kommer behålla, och han som jag har podden med, vi har ju känt varandra i hela livet, och kommer vi fortsätta att känna varandra hela livet, och kommer det vara liksom lika bra sådär. Och sen även vet du, det kanske är en luddig fråga, men alltså vilken person jag borde vara, om man är på rätt väg så att säga, i sättet som man hanterar livet och behandlar människor och så vidare. Ja, vilken fin fråga. Och sen har jag även lite sådär inne på hälsa och så vidare. Jag är ju ganska, kanske ignorant kanske är rätt ord, men när det kommer till hälsan så jag käkar väldigt mycket kött och sådär, jag går på mycket dieter och där jag går upp i vikt väldigt mycket, sådär jag kan gå upp 20 kilo på några månader och sen går jag ner 20 kilo näst kommande månader, och jag snusar också en jädrans massa, och om du kan se någonting, om det är någonting som jag borde börja tänka på eller inte.
Ja, absolut, absolut. Det ska vi självklart också titta på. Och sen, jag tänker så här, att vi kan börja i den änden. Vi kan börja i det här liksom, på det personliga planet med dig och ditt liv i allmänhet. Både med hälsa och det här som du sa, vem du tänker så här, är jag den person som jag borde vara? Eller är det någonting speciellt jag borde tänka på? Så här. Vi börjar i den. Ja. I den. Alltså, det första så vill jag säga det här med relationer, för att det har ju också faktiskt med det personliga att göra. Ja. Relationer, de ska vi bara låta vara fria. Och människor kommer att komma och gå i ditt liv. De relationer som består, det är de relationer där man vet att man kan vara ärlig, säga obehagliga saker, bli arga och irriterade på varandra när vi säger sanningar till varandra, men också förlåta. Därför att relationer, det man ska titta på som är viktigt i relationer, det är att man kan säga allt. Mm. Även det som är obekvämt, även det som är jobbigt. Att prata med människor om det som är jobbigt att höra är superviktigt för att det ska bli bestående vänskap. Ja. Därför att det som vårt samhälle bygger på idag, det är att vi måste hela tiden hålla med. Och ju mer vi hamnar i det, desto sjukare blir vårt samhälle. Människor blir mindre och mindre benägna att tala om när någonting är fel. Utan vi ska anpassa oss efter vad alla andra tycker. Alla ska få ha sin åsikt och alla ska bli respekterade och ingen får säga någonting. Och det är livsfarligt. Mm. Alltså, det ser vi på samhället idag, vilken segregation det är. Och det blir bara mer och mer och mer och mer. Men människor pratar mer och mer om kärlek och att det här med att vi ska acceptera varandra och sådär. Att acceptera varandra, att älska varandra, det ska vi göra. Att acceptera allting eller hålla med om allting vad andra människor gör, även om vi tycker att det är fel, det ska vi inte. Alltså, förstår du att det har blivit någonting väldigt galet här. När jag tittar på dig och dina relationer, så är det viktigt att våga låta dem vara fria. Var inte rädd för att förlora någon, för vi kan inte förlora människor, för vi kan aldrig äga dem. Eller relationer, vi kan aldrig äga relationer. Mm. Du har en jättefin givande ande. Alltså, jag skulle vilja säga att din absoluta största styrka som du har är din omedelbara generositet. Ja. Att vilja ge till andra, det är en av Guds största, alltså att vara och göra för andra. Mm. Vare sig vi ger av våran tid, av våra pengar, av våra liksom hjälp fysiskt, du vet, så här, att vara hjälpsam och finnas till och så här. Du har en väldigt generös sån ande, men du har också en rädsloande väldigt, och jag tror att det är den som påverkar ditt levande. Mm. Väldigt, väldigt stor rädsla att det kan vara rädsla att göra fel. Det kan vara rädsla att förlora, separation. Mm-hmm. Som gör det här att du pendlar upp och ner och att du går dieter. Jag kan säga, Gud, det finns inga dieter. Nu släpper vi det. Det finns inga dieter. Nej. Däremot så finns det ett naturligt sätt att äta. Och det finns inbyggt i våran kropp. Men nu ska jag prata om någonting som många inte vet om. Det är ju att det finns väldigt mycket mörkermakter. Så att det finns andar som kan påverka oss. Så om du till exempel börjar tänka på och fixera vid vad du äter, så kan du dra till dig mörkermakter som gör att du aldrig blir fri, förstår du? Men du kan också bryta de här mönstren. Det här mönstret som du har, extremt ohälsosamt, alltså för din fysiska kropp, så är det väldigt, väldigt ohälsosamt att gå upp och ner, upp och ner, upp och ner. Ja. Och det finns bara ett sätt att egentligen bli fri från det. Det är att först och främst sluta och dela upp mat i kategorier bra och dåligt. Mm. Och sen förstå att mat innehåller inte ingredienser. Så fort du plockar upp någonting och behöver läsa på en ingredienslista, så är det inte längre mat, då är det en produkt.
Så att för din del så skulle jag säga så här, undvik alla typer av produkter. Och gör det, bestäm dig för att du gör det under en begränsad tid. Det behöver inte vara en lång tid, alltså, säg 2 månader. Så kommer du snart förstå att produkter skapar beroenden medan mat skapar hälsa. Mm. Så att när du äter kött, du kan äta mycket kött. Kött är inte farligt. Det är också en sån här grej som vi har fått för oss. Men kött i kombination med andra produkter blir ohälsosamt. Kan du bara återupprepa den här definitionen av produkter och ingredienser? Ja. Mat. Ja. Så mat är inte någonting som innehåller ingredienser. Okej, ja. Så fort det innehåller ingredienser, då är det en produkt. Som bröd till exempel, det är en produkt. Ja. Men om du tar olika ingredienser, om du tar mjöl, vatten och jäst, ja, och sen så gör du en deg av det och så bakar du ditt eget bröd, då är det en produkt som du har skapat av ingredienser. Just det. Men när du köper brödet på affären, då innehåller det inte bara mjöl, jäst och vatten. Då innehåller 15 andra saker också som ska hålla den här produkten vid liv. Och det är produkterna du tycker att jag ska avstå ifrån? Det är sånt som du ska avstå ifrån. Du ska, alltså jag säger så här, det du ska äta, det är grönsaker och kött. Och sen smör är absolut helt ofarligt. Ja. Så att du kan tillaga din mat i smör och sådär. Olivolja och avokadoolja är de bästa oljorna. Det är liksom, och äter du bara det under 2 månader, alltså alla typer av grönsaker. Du kan äta dem kokta, du kan äta dem råa, du kan äta dem ugnsbakade och så vidare. Och sen vad heter det, protein, om du äter fisk eller kött eller ägg eller liksom allting sånt, så jag lovar dig att hela din, man säger så här, det du, dina cravings kommer att förändras om du gör det bara under 2 månader. Du behöver inte göra någon du kommer ju märka det mycket tidigare än så. Och sen inte begränsa dig hur mycket du får äta eller när du får äta, eller liksom inga såna här tankar på rätt eller fel eller du vet så här, utan ät det här och ät hur mycket du vill. Och grönsaker också, och jag vill säga frukt också, det tog jag inte upp, frukt också liksom, att tillåta dig att äta allting som är naturligt. Liksom, ja. Kött är naturligt. Det är liksom en köttbit. Det man har slaktat ett djur och man har delat upp det i delar. Det är helt fint. Ät det. Ja, men det är bra. Men däremot, gå inte till frysdisken och gå inte och titta på saker som är paketerat. Jag skulle definitivt, om jag ska titta på saker som är paketerat, är det någonting som jag skulle säga under den här perioden som du kan äta, så är typ råris om du vill ha liksom. Men annars egentligen helst inte ris heller. Ris är ju ändå ganska så processat, är det ju. Okay. Men just det, bara för att få, för det är just det här att få den här naturliga förhållningen till att äta, för att vi har en inre kompass. Och faktum är, ska jag också tala om en sak, varför det blir det här upp och ner och upp och ner. Det är därför att alla de här produkterna som jag pratar om, som inte är mat, som är i disguise mat. Ja. de innehåller ingen näring. Så att du måste äta väldigt mycket av det för att kroppen, alltså cellerna, ska känna sig mätta. För de får inte det de behöver. De får bara tom energi. Alltså sånt som, det är som bränsle, men lite ungefär som att man tänder en tändsticka, så då flammar ju den här lågan upp och sen så går den ju ner. Den flammar upp väldigt mycket. Ja. Så att de här produkterna, de ger oss ofta den typen av energi. Medan när man äter protein, nyttigt då, fett och grönsaker, så blir du mätt. Du behöver knappt äta någonting. Ja. Du kommer märka det väldigt snabbt. Att först vill du äta mycket så att du blir mätt i magen. Liksom. För att det är man van vid, eftersom man är van att äta väldigt mycket när man äter de här produkterna.
Men sen kommer det här förändras för dig, så kommer du känna helt annorlunda. Och så kommer du känna så här, men gud vad lite jag behöver. Jag är inte ens hungrig nu. Hur kommer det sig att jag inte är hungrig? Liksom, jag har ju ändå bara ätit sallad och en köttbit. Jag borde vara vrålhungrig. Nej, men det är därför att maten du har ätit är näringstät. Ja. Och just det här att när man äter rätta saker. Jag såg en video om Silen idag. Då var det en man som pratade om paranötter. Mm. Och en paranöt innehåller typ 2 gånger vårat dagsbehov av selen. Mm. Så det räcker att vi äter en sån där nöt per dag för att få vårt selenbehov tillgodosett. Men selen i andra produkter finns det väldigt lite av. Det är därför också som sagt nötter är jättebra. Nötter och frön innehåller mycket näring. Ja. Så det är något som jag kan säga. Och då inte, och menar jag inte salta jordnötter. Nej, okej. Okay. För det är så här, återigen, det finns bättre och sämre än man kan, du vet. För att salta jordnötter, de är ju gjorda så med salt för att de ska ge dig cravings. För salt gör att vi vill ha, vi vill dricka, vi vill äta. Alltså man blir sugen när man äter salt. Mm. Salt är också en smak. Förhöjer och sådär. Det är sånt man kan, det kommer du säkert märka med tiden. Men just det här med att få bort det här, för de här andemakterna som får kontroll över oss, när de inte får där de vill ha, då lämnar de. Men de lämnar inte direkt, därför att de känner dig. Så att de vet att väntar jag tillräckligt länge, så när du har gått på dina dieter, de vet att när du slutar med din diet, då kommer du gå tillbaka till ditt gamla och sen så kommer du att få. Men det är också de som påverkar en att man går dit hela tiden. Ja. Det var någon som beskrev det jättebra. De beskrev det som personer eller själar utan kropp. Och så tänker jag att alla de här andemakterna, de har olika personligheter. Ja. Och lägg det, Elsa. Och lägg det, gumman. Elsa. Försökte jag få henne att liksom vara där borta. Ja. Och lägg dig. Det ska man veta, just de här mörkermakterna. Man är väldigt sällan medveten om. Men börjar du tänka så här att okej, nu är det en person som försöker påverka mig. Mm. En person som vill att jag ska äta allt det här onyttiga. För det kan jag säga, det vill inte Gud. Gud ger dig aldrig cravings efter någonting som skulle vara ohälsosamt överhuvudtaget. Okay. Men han säger också väldigt tydligt att du ska inte lägga så stor vikt vid vad du äter. För det är det som skapar också ohälsosam relation till mat. Mm. Så att när du väl har kommit dit där du förstår de här sakerna, alltså när din kropp börjar lyssna på vad är det jag egentligen vill ha, för sug, det är sug efter kick. Och det här med, för det är också en sån sak som vi i vårt samhälle har, du vet att vi söker efter snabb tillfredsställelse. Mm. Jag vill ha någonting nu. Du vet, hela vårt samhälle är uppbyggt så idag. Så att vi ska få allting det vi vill ha nu. Ja. Och det har gjort att vi har inte alls samma motståndskraft som vi hade förr. Förr visste man att jag är tvungen att gå hem och laga min mat och sådär för att jag ska få äta. Idag kan du åka till affären och köpa mikromat och bara slänga in i. Liksom, förstår du? De alternativen fanns inte förr. Så att vi hamnade inte i de här situationerna som vi gör idag. Det är därför det finns mycket övervikt. Det är ju för att det är de här snabb tillfredsställelse. Jag är hungrig nu, jag vill äta nu. Och det här med godis till exempel. Jag tar en Snickers liksom, och sen är det bra för stunden. Och sådär. Men som sagt, det här är det är skillnad på mat och produkter. Så fort det finns en ingredienslista, då är det inte längre mat. Jag vill att du ska äta mat för att bli av med det här. Okej. Okay. All form av mat, hur mycket mat du vill. Jag är väldigt jag är träningsintresserad. Jag har ju sen jag var liten gått på gym och sådär, och det är ganska periodvis såklart, men egentligen de senaste 10 åren så har jag liksom haft ett träningsintresse. Hur påverkar det träningen? Det påverkar träningen jättebra. När cellerna får vad du vill ha, vad den vill ha, då, alltså din kropp byggs ju upp så att du blir stark
ifrån allra, in i allra minsta detalj, förstår du? Ja. Det är inte bara liksom det är cellmuskulaturen behöver näringen. Ja. Så att, och grejen är den att när man äter sån här mat så får vi också näringsbrist tack vare att den är extremt näringsfattig. Alltså när vi äter mat som är produkter, den är extremt näringsfattig. Så att du blir, det är det här som jag sa, du kommer att märka att du blir snabbare mätt och du kommer säkert att märka också på din träning att din uthållighet ökar enormt när du äter den här typen av mat. Ja. Så att du orkar mera, längre och så vidare. Och sen också att du inte faller lika fort, alltså efter träning, du vet när man tränar så bryter man ju ner musklerna för att de sen blir starkare. Ja. Du som går på gym. Ja. Och att du kommer att märka att din återhämtningsfas blir väldigt mycket kortare. Mm. Så att du kommer, om du tränar på morgonen så kommer du känna på kvällen att jag kan gå och träna igen. Ja. Så att din återhämtning kommer att bli mycket bättre. Så du kommer att märka, och det tror jag att du kommer att märka redan efter en vecka. Ja. Ja, att det okay. blir skillnad. Så det kan ju vara en jättebra, verkligen. Och sen så ska man veta att avgiftningen är för jävlig. Alltså huvudvärk, illamående, du vet, känns som att du ska bli sjuk. Du kommer att må pyton när du slutar att äta produkter och bara äter ingredienser. Mm. Men det är så värt det. Ja, jag fattar. Mm. Sen då när jag tittar på relationer så är det, du, som sagt, din generositet. Och den ska ju liksom, om den får blomma och blomstra fritt så liksom kommer du aldrig egentligen uppleva att du har några relationsproblem överhuvudtaget. Därför att, och det är också den här naturen, det här glada. Du sa att du är nästan aldrig arg och att du också låter saker och ting komma till dig när det ska komma till dig. Vi pratar om kärleksrelation då. Mm. Att det är inte så att du går ut och letar eller söker, vilket är jättebra. Det betyder att du försöker inte att fylla tomrum i ditt liv med relationer, för det är också väldigt ohälsosamt. Ja. Däremot så kommer det upp det här med att inte umgås med människor som får dig att leva ett liv som du egentligen inte vill leva. Alltså, ibland behöver man sätta paus på vissa vänskapsrelationer om man märker att man dras in i någonting som man inte mår bra av. Till exempel en del kanske man, du vet, och det enda vi, det slutar alltid med att vi är uppe hela nätterna, vi äter skräpmat, du vet, eller vi springer på krogen, du vet, så här, plötsligt så dricker jag mycket mer alkohol när jag är med den här personen, gör jag aldrig när jag är med de där vännerna, du vet, ja. Så här, att verkligen titta på vad människor tillför i ditt liv. Ja. Och det är inte för att döma andra, utan det är därför att du behöver lära dig urskiljning. Var växer jag och var krymper jag? Och då menar inte jag att du krymper i hur du känner inför dig själv. För de här människorna som man festar med kan man ha jättekul med och man kan känna sig så uppskattad. Men sen tar djävulen bort hela dagen efter för dig. Mm. Du får ingenting gjort, du är trött i hela kroppen. Du vet, så här, du går inte och tränar för att, alltså, du vet, det är så mycket som faller bort som inte skulle ha gjort det om du inte hade varit med de här människorna. Ja. Och det är ju så att alla människor har olika påverkan på oss, och vissa människor blir vi faktiskt stärkta att följa det vi vet är rätt. Ja. Och i vissa relationer så vet vi att när vi hänger, det blir aldrig någonting vettigt. Alltså vi har jättekul ihop och jag tycker så mycket om den här personen. Men då kan det vara så här att man helt enkelt får bestämma sig för att ja, men när vi ska hänga och umgås, då får vi göra andra saker. Ja. Att man blir mer medveten om att vi ska inte göra de här grejerna när vi hänger ihop, för det blir inte bra, utan vi hittar på annat. Och då kanske man märker sen att ja, fast det enda vi har gemensamt är det här lilla begränsade. Ja. Och är det bra för oss då? Nej, förmodligen inte. Liksom. Så att inte du hamnar i... För som jag sa, du har någon typ av separation. Alltså det kommer upp en rädsla kring dig att förlora någonting. Och det kan vara att du någon gång när du var liten så hade du bästa kompisen som flyttade. Du vet, som du lekte med när du var på gården, ute där du bodde.
eller någon på förskolan eller skolan. Alltså, ofta kommer såna här separationsgrejer, de kommer ganska tidigt, som gör att vi kanske anpassar oss efter andra för att vi är rädda för att bli övergivna. Mm. Och sånt följer med oss upp i vuxen ålder. Jag menar, herregud, du är inte ensam. Det här är ett supervanligt problem hos människor. Att vi anpassar oss och gör oss till någonting, eller att vi gör saker som vi egentligen inte vill för att vi på något vis har ett sammanhang där. Men träningen är jättebra. Kan du hitta folk till exempel som du tränar tillsammans med och hitta umgänge som stärker dig där, ja, så är det jättebra. Är det någonting som du skulle typ vilja varna mig för om framtiden? Eller är det någonting som du kan se som jag har gjort där jag har agerat fel som jag kan lära mig av? Det ena som jag sa här med att agera fel då, ibland är det att man tänker inte på konsekvenserna av att hjälpa andra, och ibland kanske man hjälper någon igen och igen och igen fast den här personen egentligen borde lära sig själv, förstår du? Ja. Man kanske ställer upp på någon och sådär. Men sånt lär man sig med ålder. Det är ingenting som jag vill säga att du behöver tänka på nu. Du kommer att lära dig att se och förstå på vägen. Ja. Och varna dig för inför framtiden, det är möjligen det här med att du, eftersom du har en väldigt stark vägledning ifrån Gud, så saknar du lite granna vidvinkel. Ibland behöver man, även fast man vet att någonting, ja, men jag vet att det här är rätt, jag vet att jag ska göra det här, så behöver man stanna upp och säga till sig själv, jag ska verkligen känna efter nu. Mm. Vet jag det här för att jag känner att jag vill det här? Eller vet jag det här för att jag vet det här? Därför att ibland är det en ganska fin, alltså ibland kan vi gå åt vissa håll för att vi tänker att det ska leda till någonting annat, istället för att man känner, men jag ska vara här nu, jag vet faktiskt inte riktigt varför, vi får se vad som händer sen. Men ibland är det så att vi går in i vissa saker därför att vi tror att vi ska hamna någon annanstans tack vare det, lite grann som att man ska få ut någonting av det i slutändan. Där behöver man se upp med sin motivation. Därför vi ska inte vara i framtiden och tänka att jag gör det här idag för att jag ska få det där sen. Mm. Utan vi ska göra det här idag därför att det är rätt att göra. Och inte sagt att man inte kan ha planer. Men det här är lite grann vårat egos, ska man säga, det är den här när vi misstar Guds röst för vår vilja. Alltså, ja, när vi tror att våran vilja är Guds röst. Men i själva verket så inser vi att fast nej, för att jag tänker att om jag gör det här, då kommer jag att få mycket pengar. Eller om jag gör det här, då kommer den här personen gilla mig. Jag har jättesvårt att kunna hitta ett exempel just nu. Ja. Men egot vill alltid ha någon typ av belöning. Och det ska du se upp för. Och för att du är väldigt omedelbar. Vilket gör att ibland så missar du att det är ditt ego. Någonstans att du drivs av en önskan om att få ut någonting av det. Så att ibland behöver du stanna upp. Det är faktiskt det enda jag ser som jag skulle vilja säga så här. Det kan du lära dig redan nu. Mm. Att när du vet att det här ska jag göra, så behöver du sätta dig ner och kanske bara göra en dubbelcheck. Varför ska jag göra det här? Tror jag att det kommer att leda till någonting större än och bättre än, du vet. Ja. För jag börjar med den här personen känner massor med kändisar. Börjar man tänka så, då blir det så här, aha, okej. Okay. Ja, nu är jag ute efter någonting här. Istället för, liksom, skulle det vara givande? Vad kan jag bidra med? Kan det här leda till någonting gott för andra? Snarare än, kan jag få ut någonting av det? Ja, just det. Kan det komma andra till godo? Då är det förmodligen någonting väldigt bra. Ja. Medans, liksom, kan jag få ut någonting av det?
Så då är det mindre bra, skulle jag vilja säga. Det är liksom, gör en sån här liten checkpoint när du fattar större beslut. Nu har ju du redan sagt upp dig. Ja. Och allting som sker är ju menat att det ska ske. Jag har ju sett människor försökt att klamra sig fast och de blir uppsagda. Ja. Och de har aldrig sagt upp människor förut på det här jobbet. Va? Nej, men du vägrar ju gå, så vad ska Gud göra? Ja. Du vet, om du inte lyssnar så får jag kasta ut dig till slut. Och lite grann så är det med hur livet fungerar när vi inte lyssnar. Och när vi inte lyssnar, det är ofta faktiskt för att vi är fast i någon vilja om någonting. Är det någonting som du som sticker ut med mig jämfört med andra som du pratar med? Det är faktiskt att du litar på det du känner. Ja. Det sticker ut. För att de flesta gör inte det. De flesta vågar inte lita på det. Utan de måste checka av med massa med andra människor först. Och innan de fattar ett beslut. Och när de gör det och har blivit, om vi säger att de har blivit påverkade negativt. Nej, varför ska du det? Om tre personer har sagt det, då är det kört. Sen vågar de inte längre. Medan du kollar inte med den och den och den först innan du har bestämt dig. Ja. Så du får höra de här sakerna efterhand. Men gud, du är inte klok. Varför gjorde du det? Och säger jag, fast nu är det redan gjort. Så då bekymrar inte du dig så mycket. Det är bra. Ja. Förmodligen så jobbar Gud med dig på det sättet därför att du kanske är lite för benägen att lyssna på andra människor. Så skulle du stanna upp och fråga andra, då skulle inte det vara bra. Men det jag vill är att du ska stanna upp och verkligen känna efter. Är jag ute efter någonting? Eller är det liksom, är det ett annat motiv bakom här? Liksom, försöka få ut någonting av det här. I så fall är det förmodligen inte det rätta att göra. Om jag tror att det här ska leda till någonting annat. Men däremot om man känner sig, jag vet att jag ska göra det här. Det får leda till vad du vill, det spelar ingen roll. Då är det mer troligt att det är det rätta. Så att det som sticker ut med dig, det är att du lyssnar. Mm. Det är inte ofta man gör det i 20-årsåldern, kan jag säga. Nej. Att lyssna på den här rösten. Därför att 20-åringar, de vill definitivt ha sitt nu. Ja. Du vet, det ser ju du när du tittar på dina jämnåriga. Då ser ju du att wow, alltså vad människor det är mycket vill ha. Och jag måste säga att 00, det är något speciellt med er, ni som är födda just 00. Jag kan inte säga vad det är, men jag upplever er väldigt annorlunda i det här. Min dotter, hon har också, hon är ju klok som jag är, fast hon är lika gammal som dig. Ja. Och hon har under alla år inte låtit sig påverkas av andra. Hon har liksom, även om hon har känt ibland att jag är ensamast i världen, så har hon inte kunnat anpassa sig efter massorna. Hon har inte kunnat göra det. Och det märker jag hos många 00-år faktiskt. Det är något speciellt med er som föddes det året. Ja, kanske. Vad är du född för datum? 17 oktober. 17. Då har ju du också, och det kan säga så här, det med driv. Vi ska gå till det här med drivkraft. För att det här drivet som du har, det är otroligt, otroligt hjälpsamt. När du, så länge du inte stöter på opposition och motstånd. För det är också någonting, apropå det här, finns det någonting som jag ska varna dig för? Ja. Så när man har så starkt driv som du har och möter på någon som försöker att driva dig åt ett annat håll, där skulle du kunna gå in och bli, att du går in i pride och i arrogans lite grann. Men jag vet, du vet sådär. Så att det kan få dig att inte lyssna på andra människor. För att när människor vill, ibland när människor kommer i ens väg och börjar prata om andra saker, så är det faktiskt Gud som sänder andra människor för att man kanske kör på utan att tänka efter. Så att det är en sak som är också, när människor kommer i opposition
emot dig när du redan har bestämt dig för någonting. Ta dig tiden och lyssna på vad de har att säga. Bestäm dig inte i förväg att nej, jag tänker ändå göra som jag har tänkt, utan tänk så här att okej, nu vill inte jag höra vad de har att säga. Varför vill jag inte det? För det är väldigt mycket ego i det. Ja. Att jag vill inte lyssna på de här människorna nu. Men om Gud sätter människor i din väg när du är på väg någonstans och gör det både en, två och tre gånger, då är det jätteviktigt att lyssna. För det kan faktiskt till och med vara så att det avgörande för slutresultatet, alltså att om du går den väg du har tänkt att gå, så kanske det faktiskt inte blir bra. Och ödmjukhet, det innebär faktiskt en önskan om att eller en förståelse kring att jag vet inte bäst. För om jag visste bäst, då vore jag redan världsmästare. Snusningen ska vi gå till då, eftersom det kommer upp här. Ja. Det är, vad ska man säga, det är en sån här kick-grej. Ja. Och beroenden av nikotin är exakt samma som beroende av koffein. Ja. Det gör dig mindre klartänkt. Det försurar din kropp. Ja. Och om man säger så här, allting vad vi vet om det, man kan använda det logiska. Men för dig, det jag skulle vilja att du får en förståelse för, det är det här med hur det påverkar din hjärna. Därför att nikotin får en att uppleva att vi blir klarare i hjärnan. Alltså, vi får ju en kick av det. Men det är precis tvärtom. Det är som att det sätter som en hinna över hjärnan som gör att vi blir mindre klartänkta. Det är ungefär som forskning har visat nu med multitasking. Det är ju någonting som har fått oss människor att tro att vi är extremt effektiva när vi kan göra flera saker samtidigt. Ja. Men det visar sig att när vi ägnar oss åt en sak i taget, så får vi alltså säkert tre gånger så mycket gjort. Men, än att vi gör fem saker samtidigt. Men om jag ser snuset som liksom livskvalitet, lite som man ser en riktigt god middag, att det höjer, ja men, dopaminnivån och sådär. Det är en lögn du har valt att tro på för att du är beroende av det. Ja. Du är slav under det. Och tycker, ja. Det är det du är. Och om vi säger så här, hade du varit rökare så hade du sett det på ett annat sätt. För hade du varit rökare så hade du insett att okej, jag måste röka nu innan jag går in här. Jag måste passa på att röka nu när jag går ut här. Och så måste jag röka då. Och så måste jag... Men tack vare att snus är ju någonting du kan ha med dig överallt, så blir inte du medveten om hur förslavad du är. Och när det kommer till beroenden, för det här hänger ihop också med ditt ätande. Det är samma med nikotinet. Det får oss att tro på någonting som inte är sant. Det är inte livskvalitet. Det här med, som jag sa, någonting slutar inte vara sant bara för att du inte tror på det. Om du sätter den här en etikett på det, att det här är livskvalitet för mig, då ljuger du bara för dig själv. Och då är frågan att, ja, vill du leva i en lögn, så kan inte jag hindra dig från det. Men det vill vi bara till. Det går bara till en viss gräns, och så inser vi, för det första, det är pengar som jag kan använda till någonting så mycket vettigare. Ja. Alltså, det är bara en sån sak liksom. Vad skulle jag kunna göra istället om jag inte gjorde det här? Och det är ju samma med alla de här produkterna vi köper. När vi köper riktig mat så kan man tänka så här, ja men det är ju så dyrt idag, kan man ju tycka. Ja. Men faktum är att det är inte det. Till slut så märker man att det inte är det. När man inte äter allt det andra och dricker, du vet, så man inte äter chips och godis och alla de här sakerna. Man dricker inte läsk, man är, du vet, så där. För det är sånt som håller oss förslavade och som gör att våra kroppar inte fungerar som de ska och så vidare. Så att det är liksom... jag förstår vad du menar, därför att det ger dig för stunden en tillfredsställelse. Ja. Det är ju därför du upplever det som livskvalitet. Men om man tittar på våran boning, för att den ska fungera optimalt, så bör du hålla dig så giftfri som möjligt. Hur kan då gift vara livskvalitet när gift leder till döden?
Ja, men kan det inte vara... Kvalitet då kanske? Jag tänker på, jag pratade med min vän häromdagen när du sa det här att man lever i en lögn. Och jag tänker att, kan inte det ibland vara bra att i viss mån leva i en lögn? Och ett exempel som jag sa till han var att när jag har fotograferat och haft fotojobb och man har fått en stor kund... Där man kanske på pappret egentligen är väldigt okvalificerad. Men om man intalar sig själv om att det här är hur enkelt som helst och att jag ska ha ännu mer betalt, så kliver man in med ett helt annat självförtroende och man löser det på ett sätt än om man hade typ tvivlat på sig själv. Ja, jag förstår precis vad förstår du menar. Du förstår det, vad jag menar. Men då upplever jag inte, det uppfattar inte jag som en lögn. Nej. Utan det uppfattar jag snarare som okänt territorium. Alltså om jag säger innan att jag är inte kvalificerad, då är det så jag kommer uppleva det när jag går in på det här jobbet. Ja. Men jag säger så här, men att jag har ju nu har jag fått världens chans att visa vad jag faktiskt kan. Mm. Om jag får möjligheten, då har jag ju plötsligt liksom då är det ju en möjlighet som ligger där, och återigen inte en lögn. Men det är klart, säger jag till någon att jag är mer kvalificerad än vad jag är, då ljuger jag ju. Ja. Men om jag säger så här, att jag vet att jag kan klara av det här om jag ges möjligheten. Det är ju en övernaturlig tro. Och då kommer vi till det här med Gud igen. Om vi tänker hela tiden att det är jag som kan. Och istället tänker så här att, men om Gud är med mig så kan jag mer. Ja. För att jag som liten människa, jag kan inte så mycket, men om jag har tillit till att jag får guidning och vägledning så kan jag mer. Och det här med att vara ingen lögn, att det du egentligen pratar om, det är att skapa sig målbilder och att faktiskt utmana sig att göra saker som jag ännu inte har gjort. Det är kanon. Så borde vi leva hela tiden. För annars så lever vi så litet och begränsat. Och bara för att någon annan säger till dig att ja, men du har ju inte erfarenheten, så det här kan ju inte du. Det vet ju inte den personen. Den personen har ju inte gett dig chansen. Ja. För att bara för att man inte har erfarenhet av eller har gjort det tidigare betyder inte att man inte skulle kunna. Man måste ges möjligheten att prova för att se om man faktiskt kan. Ja. Och om man då gör ett bra jobb, för man kan, så kan man faktiskt sälja sig. Det är nästan ett bättre sätt att sälja sig än att sälja sig på falska meriter och säga att ja, men jag har gjort så här mycket jobb tidigare, för att man inte har. Då är det bättre att säga så här. Att vet du vad? Om inte du blir nöjd och inte vill använda det jag gör, ja, då behöver du inte betala mig. Nej. Då kan man göra så istället. För att då kan man visa att jag är villig att faktiskt erkänna att jag har inte erfarenheten. Men om du ger mig möjligheten och blir nöjd med mitt jobb, då vill jag ha samma betalt som den där personen. Blir du inte nöjd med mitt jobb däremot, då behöver du inte använda det, då behöver du inte betala mig. Ja. Så då sätter man ju sig själv, och då visar man ju också så här att man är en rättskaffens person. Liksom att jag försöker inte lura på dig någonting här. För jag tänker inte kräva betalt för någonting som du tycker är ett dåligt jobb. Nej. Men jag kan bevisa för dig att jag kanske till och med kan bättre. Och då, för då, är, då kan man snacka om att självförtroendet växer. För då är det ju så här, ja men nu är det ju verkligen upp till bevis. Inte för att jag har lovat någonting som jag inte kan hålla, utan därför att jag har sagt att ja men är du inte nöjd så. Mm. Då låter vi det vara. Ja. Jag tänker just du som jobbar med fotografering och så där, det borde vara ett väldigt, väldigt lätt sätt att sälja sig i din bransch. Ja, det är väl bara att man vill liksom inte, vad ska man säga, inte undersälja sig, men man vill ju... Nej, men det ska du inte göra, utan du ska säga så här, det här är mitt gage, och då säger de så här, oj vad högt. Ja, ja, men om inte du är nöjd med produkten så behöver du inte betala. Ja, just det. Men då får de ju inte produkten heller. Och det är det jag menar, för det är så man också visar för andra att jag är värd de här pengarna i slutändan, om du då som kund faktiskt inte behöver köpa. Och jag lovar dig, och du kommer vara ganska ensam om det dessutom. Vilket gör att du kommer bli väldigt efterfrågad. Därför hur många andra fotografer säger det. Att ja, men om inte du vill ha min produkt så behöver du inte betala för den. Nej. Och sen till slut så kommer ju du till en sån här plats där
folk inte ifrågasätter längre, utan bara vill ha dina tjänster. Ja. Så att det är ju det här, det är det jag menar också med det här med generositeten och det här att inte vara rädd för att förlora någonting. För att när man lever i rädsla att förlora någonting, då hamnar man hela tiden i situationer där man utsätts för just det. Det här att man är rädd för att förlora någonting. Men om du går in i någonting och säger så här, okej, okay, fast jag har det inte, därför att det inte är jag som bestämmer, det är redan bestämt om jag ska ha det eller inte. Mm. Då behöver du inte heller vara rädd för att förlora det. Kan du se om jag kommer bli rik, antingen pengar på kontot eller ju lycka? Ju mindre du bryr dig om pengar, desto mer pengar kommer du att få. Ja, just det. Mm. Ja. Där behöver du checka upp ibland och kolla så här, drivs jag av pengarna eller drivs jag av något annat liksom. Ja. Är det pengarna som driver mig, att jag vill ha mera pengar och mera pengar, därför att när vi istället drivs av, om vi säger att du får en jättestark känsla av att du skulle vilja resa till Nya Zeeland och bo där i ett år. Ja. Och du vill bara resa runt och fotografera. Då behöver du ha pengar för att kunna finansiera det. Ja. Och att om du då skulle arbeta under en tid för att få ihop pengar så att du kan göra det. Det är en sak. För då är det inte pengarna i sig du drivs av. Utan det är att få resa och fotografera på Nya Zeeland ett år. Ja. Så det är hela tiden att du behöver gå tillbaka till checkpoint. Vad ska jag ha pengarna till? Det här visade Gud för mig ganska tidigt. När folk höll på med det här med att man ska manifestera. Du vet, attraktionslagen. Och så skulle man ta den största summa man kunde tänka sig och gärna dubbla den. Och så skulle man sätta en låtsascheck på kylskåpet. Ja. Och jag satte upp den där checken. Jag vet inte vad jag skrev. $10 miljoner. Jag vet inte vad jag skrev på den där checken. Det var något sånt där löjligt. Ja. Och så gick jag titta på den där. För varje dag jag gick förbi den, jag varit bara mer och mer irriterad. Ja. Därför att, vad ska jag med de där pengarna till? Ja. Du vet, så här, jag kunde inte hitta vad jag skulle använda dem till. Och så hade jag en sån, som en, vad heter det? En revelation igår. Att det är därför det inte kommer pengar till en. Därför att man behöver ha ett syfte med dem. Har man inget syfte med dem, om pengar i sig är ett syfte, Då blir allt annat innehållslöst runt om. Du måste omvandla pengar till någonting för att du ska ha ett värde överhuvudtaget. Pengar är bara papper, ja, eller idag då, siffror på banken, ja, innan du har omvandlat det till någonting annat. Men för din del, när jag tittar så här, det är så roligt för hur Gud visar saker. När jag tittar på det här med pengarna, ja, då vill du så gärna tro att du inte drivs av pengar. Ja, just det. Jag ser hur du liksom så här, men jag försöker, nej, men jag gör nog inte det, fast du vet att du gör det. Du drivs idag av pengar, ja, och du behöver ändra om det här. Var inte rädd för att erkänna för dig själv att shit alltså, mm, jag har fel drivkraft. Jag vill bli förmögen bara för att vara förmögen liksom. Bara för att jag ska kunna göra allting vad jag vill. Ja, men vad vill du göra då? Ja. Liksom så här. Och istället lägga fokuset där. Och sen inte tänka att jag vill kunna resa 5 gånger om året. Vill man kunna resa, då är det så här, men fokusera på nästa resa då i så fall, om, ja, det är det du vill. Och, men för att du vill inte tro att det är så, men det är så nu. Det är så här, men jag gömmer mig här bakom. Då hon kanske inte ser det ändå, eller det kanske inte är så. Men om du är ärlig med dig själv, att okej, jag har nog lite för mycket fixering vid det. Och förstår att ju mindre, om du jobbar på det, att inte fokusera på det, så kommer du att få se mycket större utdelning. Mm. Och när man får se större utdelning, nu kommer vi till det här med generositeten igen, för det är en av Guds lagar. Du ska vara generös med det du har. Ja. Du ska inte hålla i. Du ska bjuda, du ska hjälpa folk om du kan. Ja, ja, men den kan jag skriva på. Mm. Och det är sådana saker som liksom att tänk inte så här, för det första som människor gör när de får sämre med pengar, det första oftast som de drar in på, ja, det är det de ger till andra. Det skulle snarare öka under perioder när vi har det dåligt, ja, att vi ger till andra. Och det vi ska dra in på, det är sånt som vi inte behöver. Jag har två frågor till som jag kommer på. Mm. Den första frågan är, jag och mina vänner har ett litet
Dilemma är väl överdrift, men vi ska åka på en liten längre resa i januari. Och vi håller på och velar fram och tillbaka och vi vet inte riktigt vart vi ska åka. Och det är massa olika faktorer som spelar in. Vad är syftet med resan? Ja, men det är ju två delar. Det är dels att vi ska ha kul. Och sen är det dessutom att det ska vara bra på YouTube. Det ska visa sig bra på YouTube. Och vi har lite fastnat i dels hur vi ska tänka. Men sen undrar jag också om du vet du redan vart vi ska någonstans. Alltså, har du svaret? Alltså, jag får ju upp någonting. Och jag får ju upp någonting. Så att jag tänker säga, jag tänker lämna det här till dig. Ja. Och så får du också en uppgift av mig. Okay. Det är att leverera det till alla andra och att alla gör efterforskningar. Ja. Alla gör efterforskningar om den här platsen. Ja. Och sen så får ni se. Och så att man till exempel ska välja ut 3 anledningar till att inte åka dit och 3 anledningar till att åka dit. Och sen får ni se vad ni kommer fram till gemensamt. För att det kan vara så att det är hit ni ska, men det kan också vara metoden ni får som får er att komma överens. Att det är det. Ja, liksom. Men det är bra. Ja, men jag tror att ni ska åka till Krakow. Till Krakow? Ja. Okej. Okay. Ja, då får vi kolla helt enkelt med gänget. Ja, gör det. För att det kan vara så här, just du vet, när man väljer, för det jag tänker igen, det här som jag pratade om med vår vilja och Guds vilja och så vidare. Ja. Att vi har ju en massa idéer om att om vi åker dit, då kommer det bli så och så. Ja, det är så vi väljer ett resemål. Nya Zeeland till exempel, i och med att jag tog upp det med dig. Ja. Att jag tänkte på det med dig, det är just därför att på Nya Zeeland, alltså, wow, naturen där. Ja. Och som fotograf, liksom. Skulle man inte vilja åka dit och bara fotografera naturen, det är klart att man skulle vilja. Och att man har en idé om att det här ska vi göra tillsammans. Krakow kan ju vara en sån här, du vet, det kanske är en pärla. Det kanske är ett sån här ställe som... Det låter tråkigt, alltså namnet Krakow, liksom. Hur kul kan det vara där? Ja. Men det kanske är världens häftigaste. Det kanske dyker upp någonting där. Det kanske händer någonting där som ni aldrig hade kunnat föreställa er att det skulle ske. Ja. Eller som sagt, när ni gör efterforskningar på det, så, liksom, så kanske det är så här. Ni kanske ska kolla både kulturen, mentaliteten, maten. Du vet sådär, att kolla på alla olika aspekter. Varför skulle man vilja resa dit? Jag kan säga så här, varför vill man resa till en plats som är någon annan plats? Jo, därför att vi vill bort ifrån vår kultur. Mm. Så reser man till ett ställe som verkligen är ett turistställe, då flyttar vi bara vår kultur till en annan plats. Ja. Det är fortfarande samma kultur, samma skit som händer där som gör här. Varför ska jag resa då? Så kanske istället... rikta in sig på att resa någonstans där vi faktiskt möter en annan kultur. Ja. Ja, men exakt. Vart ligger Krakow? Jag håller med dig i resonemanget om att hitta andra kulturer och att inte åka till ett svenskt resort på Marbella eller så. Mm. Men vart ligger Krakow någonstans? I Polen då. I Polen, okej. Okay. Ja, det är smidigt då att resa härifrån också till dit. Ja. Det är avsmidigt. Men det som är grejen med Krakow är ju att alltså, det är faktiskt några av de här vännerna som jag ska åka på den här större resan. Jag kom på det nu, men jag är nästan säker på att de ska till Krakow om någon månad eller så. Men jag ska inte med dit. Så men du ska inte med? Nej, så jag kommer på nu att det blir lite konstigt. Du har inte tänkt så här när man ska följa med? Nej, egentligen inte. Alltså, grejen är att de ska... Det är också lite inne på spåret. Men deras mål med resan, som jag har fattat som, är att de ska kolla på något så här hemsökt hus där. Okej, okay, nej. Och jag är inte riktigt... Åk inte till Krakow. Man ska inte hålla på med sånt. Nej. Och det är demoniska krafter, man ska inte det. Nej, och jag är inte riktigt... det intresserar inte riktigt mig. Nej. Men å andra sidan, allt annat där kanske intresserar dig.
så, om det skulle vara någonting annat. Men du kanske ska undersöka så här, finns det något annat med Krakow som du skulle, även om deras huvudsyfte är att göra den där grejen, så kommer de ju inte göra, om de är där i 3 dagar kommer de ju inte göra det i 3 dagar, eller? Tror jag inte. Krakow kom upp. Undersök det vidare. Då ska kanske inte ni resa dit ni andra. Men det är också, alltså, det är också lite sjukt att du säger det, för att Nya Zeeland har ju varit, ja, men hittills så har det varit hetast på tapeten för den här längre resan i januari. Och men jag säger det, ingenting är ju någonsin en slump. Nej. Det är ju inte det. Så att hur många länder finns det i världen? Ja, det är väl... nu sa jag till dig igen det här med sunt förnuft. Ja, men jag kopplar ihop fotografering med dig, med Nya Zeeland, när jag tar det som ett exempel. Men naturligtvis är det ju inte det, därför att allting kommer från Gud. Gud vill liksom påvisa saker. Så ja. Ni kommer säkert hamna Nya Zeeland. Det som är min vad ska man säga, oro för Nya Zeeland är ju att jag gillar ju natur och jag kan lätt vandra och jag gillar att fota och hela den här biten som du redan har förstått. Men om grabbarna som jag åker med liksom finner resan lika värdefull för dem som jag gör. Så att det är väl det som är dilemmat, så att säga. Eller ja. Dilemma i överdrift, men det tror jag faktiskt inte. Om man gör återigen då efterforskningar. Ja. Om nu fick du den här liksom metoden, ja, men kolla upp, be alla, speciellt kanske de som kanske känner ja, det vet jag inte. Nej. Då ska de ha belägg för varför vill de inte resa dit. Ja men det är bra, jag ska köra den här 3 plus 3 minus saker som du berättade om. Ja. Och sen... då kommer man se, speciellt om man hittar samma saker på plusgrejerna. Ja. Då kan man ju se varför man ska resa någonstans. Om väldigt många är överens om varför det skulle vara bra att resa dit. Liksom. Ja. Och likadant om man är väldigt överens om varför man inte ska resa till en plats, så kan det också vara övertygande nog att nej, men det kanske inte riktigt är för oss då. Sen är en annan sak som jag måste säga. Du hade en fråga till, du ska få ta upp den. Men det är en annan sak som kommer upp här. Ja. Det är att du ska inte vara rädd för att inte hinna med saker. Först vill jag säga, du är 22. Ja. Och för det andra så vill jag säga att det kommer en tid när man inser, liksom, när man verkligen förstår värdet av varje dag man har. För vi vet inte hur länge vi får leva. Lite så, att bara lite ödmjuk inför det också. Vi ska ta tillvara tiden som vi har här, inte slarva bort den. Just det. För att när jag tittar på din framtid så kommer du hamna i såna här situationer där du känner dig stressad för att du inte har hunnit med det du vill, eller du kommer inte dit du vill, och du vet så här, saker och ting inte sker tillräckligt snabbt som du vill. Men den gudomliga tajmingen finns för att den är perfekt. Alltså att vår tajming och vår vilja, den är ofta långt i förväg. Vi kan få bilder av, alltså Gud kan ge oss bilder av saker årtionden innan det är menat att det ska ske. Mm. Så att när någonting läggs på vårt hjärta, så betyder det inte att det ska hända nu. Ibland får vi glimtar av vad vi kommer att göra längre fram. Så där, just det här när man kommer till stress, var inte rädd för att du inte ska hinna med, eller att det inte ska bli eller någonting sånt, utan tänk varje gång du blir stressad att ja, men ska det ske nu, då kommer allting att lösa sig så. Samtidigt som man naturligtvis inte ska tro att Gud kör med en hit och dit, du vet, vi har ingen påverkan, för vi har påverkan, men vi kan inte tvinga saker att ske, och inte enligt våran tid liksom, när vi vill att det ska ske. Det är mera det liksom. Om det inte händer nu, så betyder det inte att det inte kommer att hända. Men du hade en fråga till, sa du. Ja, en till fråga, och den kanske för dig ses lite larvig och konstig, men jag är ju min pappa är ju tysk, och jag kollar väldigt mycket tysk fotboll, och där jag har ett favoritlag, och vi så här, det här är våran fina tid på veckan som jag och farsan kollar. Vi kollar alltid fotboll på det här laget, Borussia Dortmund, och det är så här, det är det vi ser fram emot den veckan, och det är det som
Det är överdrift att säga att det påverkar ens humör, men det gör åtminstone det någon timme eller så efteråt, och går det bra så kan hela veckan vara lättare och sådär. Mm. Och det var ju i somras så såg det ju ut som att då det här laget skulle vinna ligan för första gången på 10 år. Mm. Och det var så här, vi hade hypat upp det här enormt, och det enda de behövde göra var att vinna sista matchen mot ett dåligt lag. Mm, och sen, det gjorde de ju inte. Nej, de torskade. Och då undrar jag, alltså det, som sagt, det kanske är lite konstigt för dig så här, men finns det några framgångar i det här fotbollslaget inom närmsta tiden? Kan du se typ den här säsongen hur det kommer gå eller liknande? Alltså det ser inte, jag kan säga så här att hela laget fick sig nog en rejäl smäll av det här. Ja. Apropå ödmjukhet, övermod, det leder till fall. Det gör verkligen det. Så de trodde för mycket om sig själva. Så att de inte... De trodde att, lite grann att de har gått in i den här mentaliteten. Det går inte att besegra oss. Nej. Du vet. Så att de kommer ha mycket mera svårigheter nu än vad de har haft på väldigt länge. På grund av det här. Alltså... när man blir attackerad plötsligt av tänk om det inte går, tänk om det inte går. Ja. För när man har blivit ödmjukad på det här viset och inser att okej, okay, det här dåliga laget, de slog oss, de besegrade oss, liksom det som inte ska kunna hända, hände. Då, vad ska man säga, jag tror att man bygger upp någonting mycket, mycket bättre och mycket hållbarare efter det. Det som är roligt att du frågar om det här, det är att jag ser att du och din pappa också reser. Ja. Så ni kommer att resa och se det här laget live. Nu vet jag inte när i säsongen. Jag vet inte liksom vad det är för typ av match. Det kanske inte är en av de här viktigaste matcherna ni åker på, utan det kanske bara allting runt omkring. Ja. Men det ligger vissa framgångar, men de kommer att få kämpa mycket, mycket mer än vad de har gjort på länge, skulle jag tro, det här laget. Och du har ingen sådär... resultat? Nej, men alltså, vad säger man, tidsram på när nästa stora framgång kommer ske? För nu känns det... Nu har jag missar som sagt aldrig en match. Det händer liksom inte. Och nu... jag måste få veta, eftersom jag inte kan någonting om fotboll, hur lång är säsongen? Den börjar nu, eller? Ja, men de har spelat en match förra helgen, och sen ska de spela 34 matcher, och sista matchen är i juni eller slutet av maj. Okej, så det är faktiskt precis i början. Ungefär 9 månader. Ska vi se om jag kan få svar på det här då? För det här är ju såna här saker som jag blir så full i skratt. Jag vet inte hur intresserad Gud är av sånt här. Nej. Men så länge vi gör saker för honom, så ska vi se. Då har vi september nu, oktober ser det inte så bra ut. November ser bra ut. Ja. December så är det någon som får lämna. Kanske någon som skadar sig eller något. Okay. Någon lämnar då laget. Alltså det här ser ju inte roligt ut. September, oktober, november, december, januari. Alltså de kämpar ju ändå. Jag ser ju liksom att man kämpar och sådär. Ja. Men i januari är det ju, där ställs de ju inför kanske vinna eller försvinna grej. Okej. Okay. Vad är det som händer i januari? Är det någonstans på vägen här som... Ja, men det kan ju vara... för ligan håller ju på... Det är ju en poängtabell. Men sen under är ju det här laget med även i Champions League då som blir i... ja, men det blir väl någonstans i januari där det blir utslagning då, helt enkelt. Ja, det ser inte jättekul ut då, kan jag säga. Alltså, jag skulle vilja säga så här att hela den här säsongen är väldigt, väldigt svår. Ja, ah, okej. Okay. Ja. Jag vet ärligt talat inte om de klarar sig hela vägen fram. Nej, okej. Okay. Ja, men jag får väl... Så det jag tänker då, liksom, skulle de kunna bli utslagna där?
så kan jag säga att det är inte någonting som splittrar gruppen. Det är det ju inte. Det är ju inte liksom någonting som, utan snarare i så fall sammansätter. Men det kan ju också vara så att de klarar sig med nöd och näppe. Ja. Och tack vare det går in i en ny, du vet, tacksamhet. Du vet, vi ska vara glada att vi är kvar. Ja. Mentalitet. Jag ser ingen framgång. Jag önskar så att jag fick se så här, wow, vad det kommer att gå bra för dem. Jag ser ingen framgång. Nej, exakt. Det följer väl trenden de senaste 10-11 åren i så fall. Skulle jag kunna få ställa en sista fråga? Jag kom på en till. Ja. Kan du se om jag kommer bo i Stockholm resten av livet eller om jag kommer bo utomlands? Du kommer definitivt inte bo i Stockholm resten av livet. Okej. Okay. Den var du tydlig med? Den var jag väldigt tydlig med. Ja. Kan du se vart någonstans? Ska se. Det har någonting med familj att göra. Okay. Så att jag tror att det är när du bildar familj, för att få se barn och jag får se växande och jag får se, vart bor dina föräldrar? Bor de i Stockholm eller? Ja. Kanske du har att göra med hennes föräldrar. Jag vet inte. Men det jag får se är i alla fall att du lämnar Stockholm. Det behöver inte vara för all framtid eller så. Men det är någonting, man måste välja en plats och då väljer man det som är bäst för barnen, så skulle jag vilja säga. Så ja. Du kommer inte att lämna förrän innan du har skaffat familj och sådär, det tror jag inte. Ja. Så det har förmodligen med kärlek att göra. Jag tror inte att din kärlek kommer från Stockholm. Ja, ja, okej. Ja, intressant. Mm. Men du Ulrika, jag känner mig jättenöjd. Skulle jag kunna få ställa några frågor till dig bara och ta med i podden? Självklart får du göra det. Vad snällt. Den första frågan är, vad tycker, för du sa att du var en, vad sa du, livsinspiratör eller... Ja. Ja, vad säger omgivningen när du berättar det för folk? Vad har de för initiala reaktioner? Ja, alltså det är ju väldigt sällan jag hamnar i situationer där jag pratar om det. Ja. Men om vi ser tillbaka till början, hur det var då när jag började. För när jag började så mötte ju jag väldigt mycket människor som frågar vad jag gjorde och sådär. Ja. Kanske de första 5 åren eller någonting sånt. Och det jag möttes av var väldigt mycket nyfikenhet. Alltså människor har aldrig varit skeptiska runt mig. Vilket jag tycker är ganska fascinerande. För att jag känner ju många som gör samma sak som jag eller jobbar på samma sätt, men de har bara fått uppleva mycket negativt och mycket kritik och mycket, du vet, nästan så här lite hånfullt och så där. Jag har aldrig mött på kritik utan mera människors nyfikenhet, men å andra sidan så ska jag ärligt säga att jag aldrig brytt mig heller om vad andra människor Nej. Tycker om det jag gör. Ja. Jag tror att det kanske har mer med det att göra, att jag har inte, det har inte spelat mig någon roll vad någon annan tycker, så att därför kanske inte människor har så stor åsikt. Apropå en av de här lagarna som vi faktiskt opererar i universum, att det vi sänder ut får vi också tillbaks. Är jag väldigt rädd för att bli kritiserad så får jag uppleva kritik hela tiden. Och är jag inte rädd för det så får jag inte det. Liksom, det är bara så det är. Det är så det fungerar. Det är en naturlig lag bara. Du berättade lite det för mig i våra tidigare samtal, men hur kom du in på det här? Det känns ju inte som att det är någon sån standardväg att glida in på det här. Nej, och det finns egentligen inte heller något jätte så här tydligt, så här, vad var det egentligen som hände? Men jag har alltid varit intresserad av det övernaturliga. Alltså jag har alltid haft en förståelse för att det finns någonting bortanför den fysiska verkligheten som vi inte ser. Och den nyfikenheten drev ju mig när jag var väldigt ung, alltså när jag var mellan typ 12 och 15 kanske. Ja. Sen kom ju annat emellan. Och sen så träffade jag, sen började jag liksom, jag började
känna saker och bli nyfiken igen. Då var jag, började jag närma mig 30-årsåldern där. Och sen var det faktiskt att jag mötte en kvinna som hon tittade på auror, gjorde hon. Mm. Och så sa hon till mig, bara du vet väl om att du ska jobba med det här. Och det var som att jag hade vetat det hela livet. När hon sa det så var det som det mest självklara, apropå det här med intuition. Jag bara visste att det var sant. Jag bara visste att det var det jag skulle göra. Och jag har inte ifrågasatt det en enda dag faktiskt sen dess. Sen har ju jag inte gått den vägen som väldigt många har. Många har ju mycket utbildningar och såna här saker. Men Gud stoppade ju mig. Jag fick inte utbilda mig, för jag lyssnar för mycket på andra människor. Så, men, och vilket jag tycker är lite, idag tycker jag är lite roligt. Ja. Jag är glad att jag inte ifrågasatte det, för jag hade ju kunnat liksom, nej men jag vill gå utbildningar, jag vill gå kurser. Jag gick ett par kurser i början, precis innan jag startade upp det jag gör. Men sen har jag inte gjort det någonting alls överhuvudtaget. Liksom. Utan bara litat på den vägledning jag får. Du har ju sagt att det är Gud som berättar för dig egentligen, eller hur? Jag använder mig som ett verktyg för att visa människor vad de behöver. Ja, just det. Så snarare skulle jag säga. Ja, det är inte så att jag hör någon röst eller någonting sånt. Och i vilken mån tror du på andar och övernaturliga saker och liknande? Det existerar definitivt. Ja. Men det är också sån, ska man säga då, undervisning som jag har fått, att vi ska inte ta kontakt med de döda. Mm. Alltså så ska vi inte hålla på med såna här saker som, du vet, vara på platser där det finns spöken och så, därför att många av de här spökena är andar som jag sa till dig, som saknar en fysisk kropp. Det är inte bra energier att vara i, och man kan bli ansatt av dem. Och det är liksom sådana saker. Det har jag blivit, alltså, Gud har ju varit rätt snäll mot mig ändå. Det var inte så att han har skrämt mig. Gör inte det där, det är livsfarligt. Nej. Men jag har hela tiden blivit tillrättavisad. Det som är dött är dött. Det är väl liksom, vi låter det som är dött och begravt ligga där. Ja. Liksom. Så han har gjort mig ointresserad. Gå inte den vägen. Det ska vi inte hänga oss åt. Ja. Men det här med spöken och så, det har jag kommit i kontakt med när folk vill rena platser och sånt. Mm. Och jag, där blir jag också tillrättavisad. Sånt ska vi inte hålla på med. Jag ska inte hålla, och jag tror att det har att göra med såna här mörkermakter. Mm. Det finns mycket, mycket mera mörker i världen än vad någon människa har någon aning om. Mm. Och jag kan säga så här, att samtidigt som man kan känna, man kanske ska vara glad att inte veta det, så tycker jag att man ska veta det. Och som jag tycker är viktigt, att man ska inte ta sånt här lättvindigt. Nej. Jag tycker inte att man ska hålla på och kanalisera och såna här saker. Jag tänker på, vet vi vad det är vi kanaliserar? Du vet att många sätter sig i trans och många, och hur kan de ha en aning om vad det är? Alltså det är såna här saker som jag har blivit mera försiktig med åren. Som när jag var lika gammal som dig, så var jag inte ett dugg orolig. Men Gud har också hela tiden sagt var inte rädd, att liksom, man ska inte vara rädd för saker, för då har man en tendens att dra det till sig, men man ska iaktta en enorm försiktighet. Jag tror inte att tillräckligt många har riktig respekt för andevärlden. Men du som kan se saker som andra inte kan, hur hanterar du typ så dåliga nyheter och liknande, alltså kanske till och med som rör dig själv eller dina nära och kära? Det är ju faktiskt så att man blir inte påvisad en massa saker hela tiden. En gång blev jag visad på, jag fick ett varsel. Jag fick veta att min mormor skulle gå bort, och jag blev nästan hysterisk. Jag var jätterädd och jag ringde till henne och kollade upp varje vecka, och hur mår du och hur är det, och du vet sådär, för jag visste att hon skulle bli sjuk, och jag visste inte hur. Och jag bara visste att hon skulle gå bort, och det var så hemskt och jag mådde så dåligt, och sen så gick det några veckor, sen insåg jag att okej, jag vet ju inte när. Och jag kan inte göra någonting. Jag kan fråga hur hon mår. Jag kan inte göra någonting. Och sen gick det
år ungefär ifrån jag hade fått det här varslet. Och då fick då hittade de på henne en tumör, en långsamt växande tumör. Och 6 månader senare efter det så gick hon bort, för den gick inte att operera. Mm. Så att det fanns ingenting jag kunde göra åt saken, det fanns inget liksom, förstår du, det fanns ingenting. Men det här är enda gången jag har fått ett sånt varsel. För Gud, han bygger, stärker, uppmuntrar. Liksom. Det är det här med vägledning, att söka vägledning ska vara för att få en bekräftelse på att man är på rätt väg. För vi får alla vägledning från Gud. Ja. Och att det ska vara stärkande på ett eller annat sätt. Så ja. Det är så det ska vara. Har du mera frågor? Nej, men alltså jag tror inte det just nu. Jag är jättetacksam och det har ju varit väldigt spännande och intressant att snacka med dig. Jag har ju aldrig testat det här förut. Nej, hur känner du nu då så här i efterhand? Jo men bra. Sådär. Alltså jag är ju, ja men det känns bra. Jag pratar ju ganska lite om så här personliga saker, om man säger så. Men det känns skönt. Nej, för just det här som, liksom, som jag ser det här med vägledning och så. När man inte har, när man har den här livsvägen som du förmodligen har, som handlar förmodligen väldigt mycket om att lära av egen erfarenhet, att lyssna på, du vet, Guds röst inom dig och sådär. Ja. Då har man sällan behov av vägledning på samma sätt. Det är många som har frågat mig sådär. Ska inte du, behöver inte du? Och så, jag har bara behövt vägledning i stunder av kriser i mitt liv. Ja. Annars så, jag förlitar mig. Jag litar på Gud. Ja. Och det här är det som, om man säger då, för dig, hade du haft liksom sån här viktiga, djupa livsfrågor. Nu fick vi ändå fram så här, ja, men vad ska du tänka på i livet när du följer din vägledning? Du har jättestark just det här med Guds röst. Ja. Och det här som jag sa till dig, som du, jag vet att du kommer att ha erfarenhet, eller alltså hjälp av det här med envisheten till exempel. Ja. När man är en väldigt envis person och vill göra, ja, fast nu har jag bestämt mig och sådär. Du vet ju att man blir så här, nej men du hör inte jag vad andra människor säger längre. Jag är inte intresserad för jag har bestämt mig. Då vet ju jag att det här kommer du att bli väldigt hjälpt av. Att lära dig att så här, ja, fast ibland behöver man lyssna ändå. Det kan inte sluta med att jag gör som jag har bestämt. Men jag ska inte sluta lyssna på andra människor. Nej. För att när man inte tar in vad andra har att säga. Det är oftast därför att man är rädd för att bli övertalad. Men vi kan ju aldrig hamna fel. Så du behöver inte bli rädd för att bli övertalad. Du behöver inte bli det i alla fall. En del människor blir väldigt lätt övertalade. Ska inte lyssna på vad andra säger. Och jag sa det i, om det var igår eller när det var, att jag misstänker, du får rätta mig om jag har fel, men att många som kommer till dig går till dig istället för kanske en traditionell psykolog. Och att precis så är det. Jag är ju ganska, alltså, jag är ganska långt ifrån att behöva prata med en psykolog egentligen. Och sådär. Så att det kanske blir ett litet annat samtal för dig också, eftersom att jag inte är i en kris, om man säger så. Exakt, det blir ett annat. Och du har väldigt rätt i det här som du säger med psykolog. För att det är precis det som många som pratar med mig säger. Liksom, jag har gått hos en psykolog och man får hjälp där, men man får bara hjälp till en viss del. Ja. Och så är det som att någonting saknas, och de uppfattar det som att när man går till mig så får man alla delar. Och jag tror att det är just därför att Guds vägledning är sån, att man ska bli stärkt och styrkt på den vägen man är. Och också kanske få en förståelse och en bild av vart man är på väg. För att det kan inte en psykolog ge. En psykolog kan säga så här, om vi gör det här så kommer du må bättre. Men en psykolog kan inte säga att jag ser dig vid den här platsen som du längtar till. Liksom. Det kan inte en psykolog se. Liksom. Så att och det är det som är skillnaden. För när Gud visar mig det här med bilder, att vi behöver ha någonstans en bild ibland som ett ljus i mörker. Och någonting som, när folk frågar mig så där, ja, men allting som du ser så bra ut, och så säger jag så här, jag ser vart du hamnar
jag ser inte alltid vägen fram. Ja. Jag ser inte alla stenar som du måste liksom montera ner och ta bort. Och, för att vi möter svårigheter i vägen. Men jag kan få se en väldigt klar bild vart man är på väg. Som till dig till exempel, det här med när vi pratade om pengar. Ja. Mm. Du kommer få kämpa ett tag med det här att släppa fixering vid någonting. Ja. Men sen när man väl gör det, när man väl kommer dit, när man har förstått, då vet ju jag redan idag, du kommer ju att nå dit, det har jag fått se. Just det. Och det kan göra att när du tycker att det är kämpigt ibland, så kan du ha den bilden med dig. Ja, fast jag kommer fixa det här, jag har ännu inte hajat det helt, men en dag så fixar jag det liksom. Ja. Ja. Men jag är glad att höra att du ändå fick ut någonting av det, även fast inte du egentligen hade några stora livsfrågor. Nej, det är bara kul, och du verkar som en härlig människa, och det är alltid kul att snacka med människor som man inte har någon erfarenhet av att snacka med tidigare. Tusen tack, Ulrika. Ja, men tack själv. Ja, du får ha det så bra. Toppen, vi hörs. Okej, okay. Hej. Hej. Okej, Sampe. Ja, Joppe. Det var avslutat. Vi har tagit en liten pisspaus, en liten återhämtning här. Det var ju, jag vet inte, vi har ju inte klippt det här än. Jag vet inte hur mycket av samtalet som vi kommer ta med. Och det vi klipper bort är inte för att det är någonting... Vi vill gömma. Nej, det finns ingenting att gömma. Utan det enda som vi har klippt bort är om det är ointressant över en längre period. Mm. Så vi får lite se det. Men det är ingenting som vi gömmer. Nej, absolut inte. Det kan jag verkligen lova. Ja. Och samtalet var ju över 2 timmar långt. Vi pratade i 2 timmar och 5 minuter. Det är helt sjukt. Alltså, planen var ju från början 45 minuter. Och hon skrev att det tar vanligtvis 45 minuter. Och vi snackade hur länge som helst. Bara en halvtimme var det ju lite som ett intro, vill jag säga. Ja, det är exakt. Första halvtimmen var typ intro. Mm. Och då tänkte jag så här, okej, nu är det typ en kvart kvar. Vad kommer hända nu? men okej, vad känner du? Alltså så här, jag från min sida, av att bara lyssna på det, så var det... Jag trodde och väntade mig att hon skulle säga lite mer konkreta grejer och droppa lite mer sån här, du var med om det här när du var yngre och du har gått och burit på det ganska länge, men du ska veta att det är ingenting som kommer påverka din framtid och du kommer snart släppa, alltså förstår du, det är sån här grej, och du ska bara shit, eller typ så här, du hade en katt som du har haft väldigt länge, som tyvärr gick bort för några år sedan. Ja, just det. Eller när gick Sigge bort, vad var det, 1 år sedan? Ja, 1 år sedan. Ja, 1 år sedan. Något sånt där, att shit vad sjukt, hon nämner min katt och att min katt gick bort för 1 år sedan. Hur? Ja. Din katt hette Sigge och var lite tjock sådär och gick på lite bulk och sådär. Men vad vet jag? Alltså lite mer såhär, jävlar vad sjukt att hon säger det, att hon vet det där. Men det kändes som att det var... Alltså det var inte så mycket saker som hon sa som var såhär, wow. Nej. Shit, hur kan du veta det där? Det som var, om man ska säga det som var lite sjukt sådär, innan stattecken, är ju att hon tog upp Nya Zeeland utan att jag hade nämnt ens innan resan. Mm. Och att vi då har snackat om Nya Zeeland. Så här, vi ska ju då någonstans i januari och köra calorie challenge och grejer. Ja. Och då har vi snackat om typ 4-5 olika länder och städer. Ja, från början typ 20 och sen har det blivit en liten minilista. Typ. Exakt. Och vi har snöat in oss otroligt mycket på Nya Zeeland. Bara senaste veckan. Senaste veckan. Och det har verkligen varit typ, det är typ dit vi kommer dra, förmodligen. Så det är väldigt mycket Nya Zeeland. Och när hon börjar nämna Nya Zeeland där, från ingenstans, innan du ens nämner att vi ska på en resa. Jag bara, shit vad sjukt ändå att hon nämner Nya Zeeland sådär. Och sen, när du frågar, när du säger att vi ska på en resa i januari, och du frågar vart, och hon säger Krakow. Jag ska till Krakow om typ en månad. Om 1,5 månad. Exakt. Och filma en video där vi ska övernatta i ett av världens mest hemsökta hus. Som är helt sjukt. Och att hon nämner Krakow, det är en stad. Ja, okej, det är en stad. Det är en stad. Fattar hur mycket städer det finns i hela världen. Och att hon nämner just Krakow. Ja. Nu ska inte du med. Nej, det har inte med mig att göra. Nej, exakt. Det har inte med mig att göra. Men du såg mina vänner. Ja. Ja. Men, så det var lite halvsjukt. Och att hon säger att... Hon säger någonting i stilen med att vi är där i 3 dagar eller något sånt där. Att ni borde vara där i 3 dagar. Vi borde vi ska vara där i 3 dagar. Ja. Och det är det var lite så här, men
det var inget såhär, så här wow. Nej. Men det var ändå lite, det var lite så här, ja. Ja, men någonting. Exakt, det är lite semi sjukt det där. Men sen blir det också, jag menar, det blir man får ju följa upp det här, tänker jag. Ja. För att ta typ Dortmund där. Ja, exakt. Där var ju ganska konkret med vad som då ska hända i december, januari, februari. Ja, exakt. Så där får vi lite se. Och, så det finns ju en del saker som hon har sagt som inte går att validera. Nej, precis. Just nu. Exakt. Och sen att du inte kommer bo i Stockholm. Ja, just det. Men alltså, hur känner du där? Vill du, känner du att jag, Stockholm, det där jag är hemma, det där jag kommer alltid bo liksom? Nu? Nej, så känner jag inte nödvändigtvis. Nej. Men samtidigt så bryr jag mig inte riktigt heller sådär. Nej. Men det är såklart att, ja, men någon gång skulle jag nog ändå vilja bo utomlands. Ja. Det ska bli intressant att se vart Joppe hamnar. Och det har med kärleken i hela tiden. Och det är barn och grejer. Ja, exakt. Så vi får vänta typ kanske, ja, men 10 år eller sånt där. Ja, exakt. Ja. Och sen, ja, men och, alltså, om man ska sammanfatta lite på något sätt är väl att... Helt ärligt, jättetrevlig. Ja, men det är så här, jättetrevlig. Supertrevlig dam, tjej, kvinna. Och va? Nice att bara prata med henne, helt ärligt. Skön att snacka med. Och jag förstår att folk går till henne istället för typ en psykolog. Mm. Sen tror inte jag att mycket av svaren som hon ger nödvändigtvis stämmer. Sådär. Och jag är inte religiös. Hon är religiös. Mm. Och där kan inte jag heller relatera på det sättet. Jag vet inte om du så här, vi kanske skulle haft lite mer bättre frågor, tydliga men så, frågor. Jag vet inte om det är så, och jag sa ju det i slutet att och hon sa att det stämmer, men att de flesta som kommer till henne är ju någon typ av kris eller dilemma. Mm, och du har inte, du kanske är fel person som ringer henne. Jag kanske är fel person. Jag är ju, alltså jag har liksom inga problem. Och jag har inga så här djupa hemligheter från min barndom som bara ska grävas upp och bara, det här är, du vet. Ja. Samtidigt så tror jag också att det här funkar ju på ett sätt, för att jag tror att vissa personer har en sak, att hon målar upp liksom en vad säger man, en box, en fyrkant med hennes svar, och där personen, som jag i alla fallet, placerar in saker i det här hålet. Det är så jag tror att det för många funkar. Mm. Och det är därför de upplever att någonting kanske stämmer. Och där jag har inte riktigt förmågan att, ja, men hon syftar på det här tillfället. Utan jag tänker, ja, kanske det, kanske inte. Jag vet inte riktigt. Vad tycker du om snuset? Har hon rätt där? Jag sitter där, stoppar in i en prilla samtidigt som hon bara, det är gift. Men jag tänker att om det är då som hon säger att det är... Men det som var lite roligt här, ja, det var att hon sa att man ska få ta en belöning ibland och ut och käka en middag liksom och grejer. Ja. Din belöning kanske är en prilla. Ja, det är sant. Vad är skillnaden? För mat, mycket av mat var ju också, var ju produkter, och produkter är ju fel. Exakt. Och det är väl produkter du äter på en restaurang. Ja. Det är såser och det är friterade pommes och grejer. Ja, ja, nej. Så det är väl också gift? Eller gift, ja, men det är väl men lite, alltså... det är väl, jag tolkade det där segmentet som att hon... Det är inget beroende kanske, medan snus är ett beroende. Ja, men dels det, och att så här, är det naturligt typ. Ja. Det kändes som att hon var väldigt förespråkade mycket naturligt. Ja, naturliga, ja, absolut. Mm. Och ja, alltså jag har inte pratat... Så här, eller ja, nu pratar ju hon ganska mycket om mig i och för sig. Jag pratar väl kanske inte så mycket om mig själv. Men jag har inte pratat så här mycket om mig själv på länge. Alltså. Nej. Och bara, du vet. Det var inte, för det som, jag var inte nervös överhuvudtaget. Inte över någonting egentligen. Över hennes svar. Men om det var någonting som var så här, ja, det här är typ inte så nice. Är att jag ska sitta här och öppna upp mig på något sätt. Mm. Som jag vet inte vad det skulle vara ens. För jag har inte så mycket att öppna upp mig om. Nej. Men det var ingen konstigheter. Jag tyckte inte att jag var så... Det var inte så överdrivet personligt, eller hur? Nej, det tycker jag absolut inte. Men vad sa hon? Du kommer börja tjäna pengar när du är 30? Eller vadå? Något sånt där? Nej, det är då jag kommer fatta att... Att du ska sluta. Att du ska sluta tänka på pengar. Ja. Grejen är att... Jag kan inte säga emot det där, för att hon säger att jag
vill tro att jag inte bryr mig om pengar så mycket. Så om jag säger nu här i podden efteråt att så här, jag bryr mig inte om pengar, så stämmer det bara också överens på hennes... Men det där är också en grej, för att någonstans så vill alla pengar. För pengar är en trygghet och det är en frihet. Och folk vill ha trygghet och folk vill ha frihet. Mm. Och det finns en grej som kan köpa det, och det är pengar. Så det är klart, alltså, det är klart att känna dig mer trygg med 10 miljoner på banken än 100 000 på banken. Och hennes poäng var väl att jakten på det här förstör den lite kanske på något sätt. Och att, lite som vi har snackat om båtar just, att båtar är ett losing game. För det kommer alltid vara en båt som är större. Ja, exakt. Och att hon applicerar ju det på all pengar. Att så här, du kan alltid bli rikare. Och men har jag ett mål på att jag vill ha 100 miljoner? När jag väl har 100 miljoner, då kommer jag vilja ha 200 miljoner. Alltså det är så här, och sen kommer det bara fortsätta. Sen, och det köper jag. 100%. Sen om jag tolkar henne rätt så skulle man kunna hacka hennes system lite genom att kanske... För hon sa att man ska bara, alltså, man ska tänka vad man ska ha pengarna till. Mm. Det är det som ska vara typ drivkraften. Mm. Inte bara att ha pengar. Ja. Som jag då säger att jag vill ha en Porsche för 20 miljoner. Om det är drivkraften, det är liksom det här jag ska använda pengarna till. Då är det okej att jaga pengar. Eller? Mm, just det. Jag vet inte om hon skulle inte hålla med om jag sa det. Men då är det materiella grejer du är ute efter. De materiella grejer, det blir man inte lycklig av. Ja, nej, exakt. Men... Så här, min uppfattning om liksom det här har inte förändrats. Inte? Nej, det har det inte. Däremot så jag förstår att människor tycker att det är skönt att prata med henne. Ja, jag köper också. För att det här är ett substitut för ett psykologsamtal. Mm. Och jag ser det också nästan som en, precis som att det finns ett visst antal religioner, men sen finns det också människor som tolkar religioner på olika sätt. Mm. Och jag ser att det här är bara en, det är som en religion, det är någonting man tror på, och de som tror på det här tror jag att det passar jättebra för. Mm. Och fan, sitta och snacka med en dam om sig själv, och hon ger en svar som kanske inte stämmer, men det är i alla fall svar, och det kan vara skönt för folk. Mm. Så den biten fattar jag. Så det är ingenting för mig egentligen. Nej. Jag kommer inte göra om det, tror jag. Nej, fattar. Nej. Alltså... Vad är dina reflektioner sådär? Har du någonting du tänkte på under samtalet? Hon sa ju där att hon inte gillar att kalla sig själv för spådom. Ja. Vilket jag trodde hon var. Ja, lite mer. Men alltså, men så här, hon är väl det på ett eller annat sätt. Men hon kallar det för ett annat ord. Hon har ett annat ord för det. Det är väl jag skulle väl fortfarande påstå att i folkmun så är hon en spådam eller medium. Mm. Exakt. Och sen så vill hon branscha sig, eller hon identifierar liksom hennes business som livsinspiratör, kallar hon sig själv för. Exakt. Vilket egentligen efter vårt samtal är mer accurate kanske. Ja, absolut. Ja, alltså så här, av det jag har hört av folk som har ringt såna här samtal, och det behöver inte vara just till henne vi pratar med nu, men det är att folk, alltså de droppar såna sjuka grejer återigen. Mm. Men jag vet inte, du kanske inte har varit med om sjuka grejer. Det kanske inte fanns något sånt inom dig. Du kanske inte var tillräckligt öppen om dig själv. Jag vet inte. Alltså, så här, om jag ringt henne hade det kanske varit helt annorlunda. Jag har ingen aning. Jag tror att det dels handlar om personen som är mottagen i det här fallet. Mm. Hur den tolkar saker. Ja. Att jag har ju lite sådär... men någon, inte sköld upp är fel ord, men så jag är inte så mottaglig kanske egentligen. Nej, kan vara det. Och jag tror att de som har kommit till dig och sagt att det är så jäkla sjukt, tror jag kanske har varit mer mottagliga. Och som hon sa också, att det här samtalet var ju väldigt annorlunda jämfört med andra samtal, just för att jag inte har någon typ av kris. Det finns ingenting riktigt att lurka upp kanske. Nej, exakt. Mm. Men alltså, oavsett om jag tror på det eller inte,
så var det ändå lite så spännande. Ja, alltså, det var det. Man har inte gjort något sånt här tidigare. Nej. Ja, vi får se alltså. Är det någonting som du skulle kunna tänka dig att göra? Något sånt här? Mm. Alltså. Jag tror du är egentligen mer gjord för att sitta i det här samtalet än vad jag är. Ja, men det tror jag absolut. Så här, jag tror inte det är så farligt som jag har tänkt. Jag har ju liksom varit rädd för sånt här samtal. Hon sa ju det när jag pratade med henne i det första samtalet, att hon, man behöver inte vara rädd. Hon säger inte saker som så här, vad jag tolkar henne som. Hon säger egentligen bara saker som Gud då vill att hon ska säga, som ger dig en fördel eller ger dig någonting bra. Mm. Så att skulle det vara så att hon skulle berätta kanske någonting negativt, så är det egentligen bara för att du kanske ska typ, du kommer hantera det på ett bättre sätt. Alltså Gud då i det här fallet vill att du ska veta om det här. Mm. Men är det bara så att du kommer bara må dåligt, så kommer det liksom inte komma ut. Nej. Vilket var, nu bryr inte jag mig så mycket om det, men det är väl betryggande för de som kanske vill testa liksom. Ja, men då kanske det inte är så farligt då. Då kanske jag ringer henne. Det kanske är nästa gång. Jag känner inget behov av det. Nej. Men jag tror samtalet hade varit lite annorlunda om jag hade ringt. Det tror jag också. Ja, det tror jag. Ja. Vilken jävla grej. Ja, vilken jävla grej alltså. Ja, men då har vi gjort det här då. Ja, vad finns det mer att tillägga? Jag vet inte. Alltså, nej, men alla som har lyssnat kommit så här långt. Är det någonting, är det en fråga eller någonting som är extra intressant, så kan man ju, eller någonting som jag inte har svarat på tillräckligt klart kanske, så kan man ställa en kommentar så där, vad Joppe, vad tänkte du när hon sa det här eller kände där. Men vi kör lite Q&A i nästa avsnitt, tänker jag. Ja, men det kan vi göra. Absolut, alltså typ 4-5 frågor. Ja. Och om det skulle vara någon fråga, någon kommentar typ så här, men fan Joppe, varför ställde du inte den här frågan? Ja. Och så skriver du frågan, hon sa ju det. Du kan ju ringa upp henne igen, så kan ni ta lite kortare samtal. Ja. Och så kanske man kan ta med det. Alltså bara som en extra grej någon gång. Uh-huh. Om det skulle vara något riktigt så här bra som dyker upp, som vi bara, fan, vi missar det liksom. Uh-huh. Så vi läser allt ni skriver, och det vet ni. Och så kör vi lite Q&A nästa gång. Ja. Uh-huh. Ja, det är perfekt. Det är perfekt. Tusen tack för alla som har lyssnat hela det här. Verkligen. Och hängt med oss i den här resan. Ja, det är grymt. Ni får det så bra, ni. Vi ses i nästa avsnitt. Det gör vi. Tjo, tjo.